Ça va arrêter le feu, regarde. Regarde ça. Oh, le tank, pas voir la ha du gueur. Ah, pas jour. Ah, le. Un Europe meilleur. Un gars pas de fort. Vad vill du bli känd för? Vad vill du bli husket som? Vill du bli husket för att vara snäll? Eller vill du bli husket för att vara en satans disciple? Jag vill att det här och så. Tänker du gott om?